God dag kära tittare. Idag på Benny Holmströmsas YouTube-kanal ska vi göra ett återbesök i Dark Souls 3. Det här spelet var ju det första som jag gjorde en video på den här kanalen. Så jag tänkte att om ni kanske har undrat hur går det riktigt för Benny i Dark Souls 3? Kommer han vidare? Har han klarat det redan eller vad är det som händer? Ja, nej, jag har inte klarat det. Och det beror på att min hårddisk kraschade tillsammans med mina save-filer. Så jag blev tvungen att starta med en ny karaktär. Och det här är min nya karaktär, Akari Mitsunashi. Hon har en lans. Så där. Och så har hon tvillingsvärd som var startvapnen för den här klassen. Man kan göra så här med. Och det är jätteroligt. Det som jag gillar med den här lansen är att han har jättelång räckvidd. Kolla. Okej, inte riktigt lång med det. Jag ska pröva lite specialtaktik. Det här är jättekonstigt. Hej, nu har jag förvandlat en sån grej. Jag undrar om Nine vet vad jag är. Känner ni... Shit. Aha! Jag ska springa fram och död innan han ens märker vad som har hänt. Oj nej! Ah. Lucky! Kom in nu! Kom in! Och så landar vi upp! Och så landar vi upp igen! Ah, perfekt execution! Oh my god, jag slog det mot en sån där för det mitt när roligt. Oh. Wow! Nej! Ha! You got nothing on me! Fuck. Ja, ah, nu ska vi se här. Yes! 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 Haha! Nej, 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 inte alls bra. Oh fuck, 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 fuck. Nej. Där får mina souls. Snabb. Snabb. Inte riktigt snabb. Hej då. God damn it! Den är aktiverad nu. Oj, helvete! Nej! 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 Ah. Oj, nej! Jag måste klina nästan. Oj. Är det en ingång till det? Ah, jag är tillbaka till... Är jag här? Jag vet inte vad jag är. Vad är jag? Vad är det här för någonting? Bonfire! I made it! Wow! Hey. Oh, hello. How do you do? I'm Anri of Astora, unkindled like you. May the flames guide your way.
Vad är det för någonting? Med svampar? Jag ser att jag gillar svampar. Med tanke på vilket spel jag spelar. Oh, crap! Oj nej! Oj nej! Oj nej! I made a terrible mistake. Oh! Slapp ut. Ha! Kan inte slippa ut? Nähä. För smart för det. Shit's easy, yo. Och så inte till i helvete. Nej! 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 Sluta! Oj! Oj, han fest! Jag antar att jag kan springa ifrån honom med skit. Pröva. Oh crap! Oh shit! Oh shit! Nej, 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 nej! Jag är efter mig en. Jo. Jag hoppar vi är. Nej! Nej, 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 nej! Nej, nej, nej! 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 Slut! Jag måste bli! Snälla, till min hästos! Nej! Nej! Nej, svampar! Jag har ingen aning om vad min bonfire är. Varför har jag? Kan inte finnas någon bonfire igen? Det var nervös. Bonfire, bonfire, bonfire. Here? Vad är det här nu då? Trappo. Tror ni inte kommer till kom springa ett med att jag kommer upp för en trappa? What the fuck? Saken var redan. Vad nog bara en sån där typ. Jag är så nervös nu så att jag skakar. Det ser ut som en bussport så att det går inte jag. Vet ni vad jag tror jag fegar nu? Jag vill inte gå miste om mina souls. Och jag känner att jag inte har någon sortis. Kolla alls på. På. Område heller så att jag skulle vita namn min döda kropp finns. Piltang, är några här plocka upp något sånt där? En jäkla tungo. Usch vad äckligt. Och med det tror jag vi säger tack och hej för den här gången. Jag gör lite progress men jag kommer nog att spela om allt den där områden igen oavsett fast jag kommer så det långt till. Jag känner att fienden som var väldigt. Ja, väldigt spännande att spela det området helt enkelt. Och det här spelet är helt klart ett som jag kommer till klar. För jag älskar det här. Suveränt. Högst rekommenderat. Kommer högst antagligen en ordentlig recension sen när jag spelar klart det. Men tills dess, so long.